say I can't go with others. Tusen tack! Mina damer och herrar har också sagt alla andra som inte blir indelade i någon av de två kategorierna. Om en liten stund kommer Morris spisar box. Och sen kommer vi tillbaka och sen kommer de tillbaka. Och det tar aldrig slut som sagt. Fem i morgon bitti. Fem i morgon bitti. Stapplar ni kanske härifrån. Om ni är fortfarande vid liv.